Jaha, så det här är Rom. Ja, ja, Obelix. Det är det. Vad äter man? Först måste vi hitta slavhandlaren. Mercatus, är det du som säljer slavar från Afrika? Ja, i vanliga fall. Vart har du sålt de två unga gallerna? En upplysning. Det kostar. Obelix? Mm. Oh, vi säger väl 500 sestertier. Oh, det vill säga 100 sestertier. Det vill säga gratis. Duktig gosse. Han heter Caius Trubius och han är lätt att känna igen. Han är kort och tjock och han går alltid klädd i rött med vit toga. Han går till badet varje dag. Tack för vänligheten, Mercatus. Det var ett nöje. Mm. Mm. Som Trubius sa, jag är aldrig omöjlig i affärer.